Vi kommer att använda oss av Mono Develop för att göra våra C-sharp-program. Mono Develop har en hemsida, monodevelop.com. Kan dock redan nu varna lite grann för om man ska installera Mono Develop rakt upp och ner på Windows så måste man bygga det själv. Källkoden finns tillgänglig. Om man ska ha det på Linux, då finns det. Det är ett så kallat Flatpak-paket som man kan installera under Linux. För macOS så rekommenderar man att man har istället Visual Studio for Mac som man använder. Det jag kommer att använda mig av är spelmotorn Unity. Spelmotorn Unity är ju den programvaran som jag använder för att göra spel. Men med Unity så får man även den här kodutvecklingsmiljön MonoDevelop färdig och fin. Eftersom jag har Unity installerat och använder Unity så är det ju en ganska bra idé att använda den utvecklingsmiljön som faktiskt redan finns i datorn för att göra det här. För att lösa det hela, för att sätta igång med det hela, så tar vi oss till min dator och C:\, Program Files, Unity. I Unity så finns det två kataloger. Det finns en för editorn och en för MonoDevelop. Det ser precis likadant ut på Macen kan jag säga också. Editorn innehåller Unity-editorn och MonoDevelop innehåller själva MonoDevelop-delen. Där ligger programmet MonoDevelop som vi kommer att använda oss av. Så vi kan göra som så för att inte behöva gå in i den här katalogen hela tiden, att vi tar och helt enkelt antingen högerklickar på MonoDevelop och säger exempelvis Pin to Taskbar, eller så kan vi pinna det till start. Jag har redan pinnat det till start, det är därför det står Unpin from start här. Men jag startar i alla fall MonoDevelop genom att klicka på knappen som jag har pinnat på startmenyn. MonoDevelop är ett litet, lätt och mycket trevligt program för att skriva C-sharp-kod i. Det finns vissa små tweakar som jag gillar att göra i MonoDevelop. Jag tänkte vi kan ta och titta på dem där först så att ni vet varför det ser ut på ett visst sätt i de här filmerna som ni kollar på och kanske på ett annat sätt när ni sitter hemma och skriver på er dator. Under Tools och Options finns alla options som har att göra med det här. Vi kan till exempel skriva in vad vi heter. Vi kan välja vilket språk som vi vill ha menyer och liknande i programmet på. Vi har en fontsavdelning här där vi kan säga vilken font vi vill använda oss av. Jag tar och drar upp storleken här lite grann på de här grejerna. Så där blir bra. Blir lättare att se när det är lite större. Under projekt, load och save, har jag en katalog där man kan lägga saker och ting. Jag tar och byter den där katalogen till den här katalogen som vi gjorde precis. Den får vara min nya grundkatalog för det här. Vidare, för texteditorn så finns det en hel del saker vi kan vilja tänkas ändra. Under behavior till exempel så har jag klickat in att jag vill matcha och sätta in automatiskt semikolon och paranteser och sådana här grejer. Jag kan under syntax highlighting välja vilket färgschema jag vill ha. Monokaj har jag valt för det tycker jag är ett ganska mörkt och trevligt tema att koda i. Code templates som vi har här innehåller massvis med kodmallar. Om jag till exempel skriver CV så kommer det att vecklas ut och bli system.console.writeline och så vidare. Den kommer att stoppa in paranteser och måsvingar och andra sådana här grejer. Det finns massvis med code templates så man kan lätt göra nya egna genom att trycka på add-knappen här så kan du göra egna code templates. Det är väldigt smidigt faktiskt.
Det blir helt enkelt dina snabbkommandon för det här. Under source code och code formatting så hittar vi en flik där det står C# source code. Jag kan då trycka på C# format och jag får ut ett exempel på hur programkoden kan tänkas se ut. Om det är något jag vill ändra på, exempelvis så har jag mina måsvingar på samma rad, om vi säger exempelvis public class test, så har jag måsvingen på samma rad, för det tycker jag om. Om vi trycker på edit-knappen så kan vi då välja hur vi vill att saker och ting ska se ut. Under declarations, om declarations ska vara inom namespaces, så skriver vi, så kan vi klicka i och ur boxar här. Braces har jag ändrat de flesta. Om vi tar class definition till exempel så vill jag ha det på det sättet. Jag kan sätta att det ska vara på next line eller next line shift. Jag kan sätta de här på massvis med olika sätt. Jag gillar end of lines. Jag har ändrat väldigt många av de här till just end of line. Det finns även hur jag behandlar white space och new lines och mycket, mycket annat. Men på det här sättet vill jag i alla fall ha min editor. Så ungefär så där har jag ställt in i alla fall MonoDevelop. Det ger ingen annan skillnad än att det kanske fungerar lite grann på det sättet som du hade tänkt dig. Det är helt valfritt såklart vad du väljer att ställa in där. Om vi nu skulle ta och göra oss ett Hello World i MonoDevelop så kikar vi på hur det ser ut. Jag gör mig en new solution till att börja med, eller ett nytt projekt. Jag vill göra ett nytt tomt projekt. New empty project. Det här empty project ska först och främst placeras, inte här. Just det, ja. Glömde jag trycka på OK-rutan. Tools och options. Nu får vi gå in där igen. Jag vill ju sätta att alla filer jag skapar ska skapas i den där katalogen. Trycker jag på OK-knappen nu kan vi göra en ny empty project. Ni ser att nu kommer saker och ting att sparas i den katalogen som jag hade tänkt mig. Om vi gör det här exemplet och kallar det för 1.2/hello-world så blir det jättebra. Texten Hello World tar jag och kopierar eftersom jag vet om att jag kommer att använda den texten alldeles strax. Här har vi skapat oss ett nytt projekt och mitt projekt är jättebra, men när jag gör nya tomma projekt så får jag ingenting skapat åt mig. Så jag vill ha en CSS-fil som jag kan skriva lite kod i. Jag högerklickar här borta på Hello World och väljer under Add New File. Jag får nu välja vad jag vill göra för fil och i det här fallet så gör jag en ny tom fil. Jag vill att vi gör allt från start så att säga. Jag döper filen till Hello World och trycker på New-knappen. Så där, nu är vi igång och det vi kan göra nu är att skapa oss en ny fil som ska skriva ut Hello World på skärmen. Jag börjar med att säga using system för jag vill använda saker och ting som finns i system. Jag ser att texten blev lite liten här. Återigen, tools och options. Under fonts så tar vi och gasar på den där till, trycker på cancel-knappen, det är kanske därför. Gasar på den till 12 storlek istället. Trycker på OK-knappen. Blev lite bättre, men jag tror nog vi tar och gasar den lite grann till så blir det lättare att se vad jag håller på att skriva. Vi drar till med 14. Jag ser faktiskt vad det står ändå, men jag tänker faktiskt på er som tittar på den här videon. Using system, nu har vi 14 punkters storlek, så nu lär det vara stort och tydligt och trevligt. Jag gör mig en klass som heter Hello World. Som ni kanske såg där så skrev jag inte alla bokstäver. Vi tar och suddar bort det där igen. När jag ska skriva med en klass så skriver jag CL. Och här ser vi att det dyker upp två saker. Dels dyker det upp en klass som ordet klass, alltså
det som vi använder för att skapa oss en klass. Men så dyker det även upp den där som har en sån där framför sig. Den ser lite vitaktig ut. Det står Template for Class Declaration. En template är en snabb väg för mig som programmerare som jag kan använda mig av. Om jag trycker på tab-knappen nu så fyller den i ordet class. Jag trycker på tab igen och den fyller i det där. Ställer markören framför det som just nu heter My Class. Så det du behöver göra är att trycka på Ctrl V för att pasta in namnet Hello World. Det jag ska skriva här är egentligen public static void main parenteser en sån. Men det där är ju alldeles för jobbigt. Vi tar oss och tar bort det där och så gör vi det på ett bra sätt istället. Jag ska skriva public static void main. Jag vet om att det finns en template som heter SVM som är en template för void main-metoden, det vill säga startmetoden som vi alltid börjar med. Om jag har den där markerad, vi ser dessutom att vi har de här prickarna framför och vi har den här vita ikonen, då ser jag att det är en template. Om jag trycker på tab nu och en gång till så fyller den på automatiskt med den texten som jag vill ha här. Det är den texten som jag har valt ska dyka upp när man skriver just SVM. SVM är en template som finns som standard i programmet. Jag vill att det ska se ut på det här sättet. Om vi till exempel vill ha ett mellanslag mellan n:et och parentesen där så går det faktiskt att ändra också. Under Tools, Options, snurrar vi ner till Source Code och Code Formatting, C#, och Edit. Jag kan nu hitta den, förlåt, det var inte den jag skulle göra, det jag skulle titta på var Code Templates mycket riktigt. Här ser vi SVM är Code Template för Void Main-metoden. Om jag vill editera den där, trycker jag på Edit-knappen och kan lägga till ett mellanslag där framför om jag önskar det. Trycker på OK-knappen och OK-knappen för att pröva det där igen. Jag skriver SV och tabbar två gånger. Och jag glömde säkert att trycka på en spara-knapp någonstans. Det brukar jag oftast göra. I alla fall, jag vill ha den där i alla fall. Det är så som jag tycker det ser snyggt ut i alla fall. Om jag ska skriva console write line så finns det en snabbknapp för även det där. För det är jobbigt att i längden sitta och skriva console.write line och så vidare. Det blir ju jobbigt, så det jag vill göra är att göra det snabbare och det kan jag göra på ett par olika sätt. När jag börjar och skriva här så dyker det som ni ser upp saker och ting på skärmen. Nu har jag skrivit så pass långt att det som jag ville skriva är det som ligger längst upp i listan. Jag kan då trycka på antingen tab eller enter. Det var konsol jag ville ha. Om jag trycker på punktknappen nu så får jag fram alla saker som finns inom konsolen. Om jag börjar att skriva W, R så kommer alla de här alternativen upp som finns på W, R inom klassen konsol upp. Om jag då använder pilen för att ta mig ner till write line och trycker på enter eller tab så får jag upp nästa sak. Observera här att jag även får upp den lilla dokumentationen för det här. Jag får upp alla möjliga saker man kan tänkas ändra på, vilka olika varianter av funktionen WriteLine som finns. Med pil upp och pil ner så kan jag då välja dokumentationen för de olika sakerna här. Det finns 19 olika prylar som jag kan tänkas skriva inom de här parenteserna. Jag kan då stega fram och tillbaka mellan de här och välja någon som jag tycker är bra. Och om det inte är på det sättet så trycker jag bara på Escape för att få bort den. Så när ni håller på och kodar i MonoDevelop så lär er känna editorn för den innehåller
fantastiskt mycket bra saker som gör att hastigheten på att skriva kod ökar ordentligt. Om vi nu hoppar tillbaka här så var det faktiskt en text jag ville skriva. Jag skriver en dubbelfnutt eller kaninöron. Och som ni ser så är det två stycken som dyker upp och markören ställer sig i mitten. Detta på grund av att under Tools och Options så har jag fyllt i här. Nu ska vi se om vi hittar det. Syntax, nej, code completion var det. Det var många options. Code formatting. Här har jag valt att den ska stoppa in semikolon och sånt där. Att den ska matcha dubbelmåsvingar och såna här saker. Vi tar och skriver ut texten så vi kommer fram här. Hello world in mono develop. Sparar den där filen. Och så trycker vi på play-ikonen där uppe för att köra det här programmet. I den här, på Windows i alla fall, så får vi upp en ruta här nere där det står Application Output. Jag vet om att till exempel på Macen så kommer den rutan så att säga att försvinna så fort man har exekverat färdigt här. Men då finns det en liten knapp här borta som står Auto Hide på. Så nu körs inte programmet, jag trycker på Play. Den här kommer upp och visas tills dess att jag klickar någon annanstans. Då döljs den automatiskt. Om jag inte vill ha det där beteendet så trycker jag på knappen dock för att docka in den här. Då kan jag trycka vad jag vill. Jag kan trycka på escape eller vad som helst. Den kommer alltid att finnas där. Så den kan jag då helt enkelt toggla mellan om den ska vara auto hide eller om den ska dockas i. Jag gillar auto hide på den där för när outputen kommer så vill jag ofta se någonting och när jag har sett klart så vill jag antagligen ändra någonting in i mitt program så då trycker jag upp i fönstret här och den där försvinner. Men det kan vara bra att veta i alla fall att den auto-hidas. Om jag vill plocka fram den kan jag alltid trycka eller hålla muspekaren över här. Jag kan även se eventuella error som har dykt upp, to-do-saker att göra och den outputen som kommer. Vidare så finns det här borta på listen även inbyggd dokumentation för saker och ting. Och jag kan göra så kallade unit-tester också. Det är också inbyggt i det här. Men på det där sättet så gör jag i alla fall ett Hello World-program i Mono Develop. En mycket trevlig editor. Nu är vi klara med det där så vi tar och väljer att stänga mitt projekt. Och på första sidan så ser vi då att det senaste projektet som användes var 1.2 Hello World. Och jag kan då klicka på den för att få upp allting som var öppet förra gången. Så på det sättet så kan jag då göra ett litet projekt i även Mono Develop.